Хорошо. Бигорно. Алло. Вот. Хорошо. Instruktiv harakiri för ytliga happenings. Happening, syntes happening.
sovjetborgare kunde säga. Ni amerikaner har gjort reklam för era happenings. Men ni var inte först med happenings. Lika lite som ni var först till månen. Thank you.
Badande. Dagbrott. Sångflingor. Rösten ur den nu mer än halvöppnade kofferten. Det blåser genom mig från alla stampar jag står och stampar. Badande. Det blåser genom mig. Sedermera lutad mot väggen i blåsvädret. Där jag står. Tätt. Skena. Tätt. Spana. Skena. Tätt. Fråga honom i bojor. Jo, ro. Kunde ni veta det? Vilken två? Vad då för fåglar? Vilken då, buss? Får jag gnaga på dig? Jag undrar vad han menar. Välja, krossa, mala, skrapa, välja, krossa, mala, skrapa, välja, krossa, mala, skrapa, välja, välja. Fyra gånger varje dag, det var han säker. Det blåser genom mig från alla håll där jag står och stampar. Baktala. Det var han säker. Boktala. Till exempel, det bokblåser genom bok mig, bok från, bok alla håll, bok där, bok jag står, bok, bok och stampar bok. Det blåser genom stamp, kvitter. Det var han säker. Gånger. Fyra gånger. Dag. Dagbrott. Sångflingor. Slutta i rosaska. Framförallt inga anvisningar. Korprop. Det borde framgå av sammanhanget. Diverse gluggar att smita. Smita. Genom. Alla kommer lugnt simmande överallt i blåsljus. Och stanna. Enligt tidigare meddelande. Slutta i rosaska. Baktala. Blickstilla levande fågel. Han är så vacker. Sångflingor. Jag litar fullständigt. Korprop. På er diskretion i presentförpackning. Tätt. Får jag gnaga på dig? Tätt. Får jag rampa på dig? Tätt. Jag litar fullständigt på er diskretion. Och stanna. Vi är långsamt simmande i blåsljus. Och stanna. Under långsamma rop. Hit. Gång på gång. Ta. Eftersom förhållandet mellan de olika luckorna förskjuts. Hit. Ta. Häkta. Hitta. Häkta. Prinssvans. Dubbelarmar. Övriga redskap. Värdesäckar. Och så kallade tecken. Apbollar. En du då, va? Just nu. Du då, va? Va? Du. Nu. Du. Du, va? Om du då vill vara snäll och drunkna när jag säger till. Ropar. Krossa. Hälsa. Skivana. Baktala. Likre jesajen angår då länsar av lövordinå. Fiskvatten, badvatten, dricksvatten, tvättvatten, sjövatten, saltvatten, smältvatten, mineralvatten. Bäckvatten. Nu pågår en omkastning. Ett gyllene drunkningsförsök. Hängande slappt i hans unga, underliga, livslevande andedräkt. Sångflingor.
Här vägrar han i ljusbilder. Gräva hem i djungel. Här vägrar han i ljusbilder. Röstfönster. Dagbrott. Överallt i dimman. Pratbubbla. 1. Hästfärgad, strävsam gamling. 2. Jag protesterar i blommor och på grammofon. Hörapparat. Om du bara vill släcka lampan och tona ner musiken. Lite högre upp. Så där ja. I fåglarna. Vi har funderat på det. Vi tänkte nästan det. Precis det. Det var vad vi gjorde. Vi tänkte nästan gå in faktiskt. Nu pågår en omkastning. Badande. 1. Ett gyllene drynkningsfysik. 2. Det var en fest. Det var en timme i en förort. Nubbe. Det var mycket senare. Vi kunde inte hjälpa det. Vi rådde inte för det, egentligen. Grum. Det blåser igen. Stamp, kvitter, är man... Det var egentligen det. Vi skulle ha gått in ifall vi vetat. Vi tänkte nästan det, faktiskt. En muntert snattrande ouvertyr i tre delar. 1. Sångflingor. 2. Kräkvals. 3. Smörgåsbär. Minnesord. Ett rungande svenskt hurra och smärre gastronomiska läckerheter. Polykroma monolitordslingor. Textrealism utan satsfunktion.
dels här men hem hem. Första händelsen, finska vinterkriget 1940. Tehantlar, taskproppning, smilvåg. Andra händelsen, kinesisk intervention i Tibet. Svante förfärligt lat. Lina lirar bas. Ritas dans ritskri. Ruben unnarna målrys. Floskler och skivor av svårtvättad varmrätt stod nog närmare. Ett budskap till de fläskiga, syltande husmödrarna. Tillämpad jämförande språkforskning. En tunn risbastu. Minst i kurs. En andål för korpulent. Ändå grundnivå. Ledjärn. Vad fan skulle jag göra? Framför med och sammare långt inom näsans tröst. Men rör vi med lusväggar. Med norrkarvits. Gashuvudvärk har de i smyg. Duschorgie, snavar, hönsnäbb. Muskeloppskyrt, dala, mödomsamma. Har de lön och busmyller på sin galge. Sjung med och sammare långt inom näsans tröst. Men rör vi med lusväggar. Har de lön och busmyller på sin galge. Svider nektar år, delgardin flyr skolor och visk. Men hunden kan ha dött. Slet från Doris ljud. Lasse, kom och ät nu.
Enligt flera uttalanden skådeplatsen för ett drama i vår tid. Enligt flera uttalanden ett första utkast till ett skilsbegrepp. Vietnam! Meditation över ordet ynkrygg. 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 Ursinnigt dunkande sydde jag in er utan att krusa myllet. Tillämpad jämförande språkforskning. Kräkvals. Skelettsläkting. Tredje händelsen. Den cybernetiska fanatismens kvantifiering. Fjärde händelsen, rösten från skyn. Med rukor i alla vråna och lassvis med omtalade lyxkryp. De föredrog att mysa till man spelat ut guldkakan. De i stönande ryggar kusade rostande och skilstängd. I stönande ryggar kusade rostande och skilstängd. Femte händelsen. Oansvariga estetiska lekar. Sjätte händelsen. En levande musik förfelar aldrig sin verkan.
fulländad teknokrat. Gör inga uttalanden. En rik mås som slöpratade vid sirapsfatet. En fulländad teknokrat gör inga uttalanden. En fulländad teknokrat gör inga uttalanden. Efter varje föreläsning vill mågen bli buren. Vill orgelmaskinisterna stava väder för sina stampande tandstall? Tillämpad jämförande språkforskning. Sjunde händelsen. Final enligt ritningarna.